Idag publicerades Riksbankens penningpolitiska beslut för april 2023. Erik Thedéen, eh, ni höjer styrräntan med 0,5 procentenheter till 3,5 procent. Hur motiverar ni det här beslutet? Det huvudsakliga sker är att inflationen är fortfarande hög. Den har ju stigit om man tittar på den underliggande inflationen sen vi senast tog ett räntebeslut, nämligen i februari. Så att det är en besvärande hög inflation och det är därför som vi vill se en ytterligare åtstramning av penningpolitiken. Mm. Eh, det är många hushåll som får högre utgifter nu när räntorna stiger. Hur, hur, hur vill du kommentera det här? Nej, men det här är en tuff period. Det är ju så att en del hushåll, framförallt de med bolån, de drabbas ju både av stigande bolåneräntor och stigande inflation. Alltså eh, prisökningar på eh, livsmedel till exempel. Mm. Så är det. Men alternativet är att inte göra någonting. Det vore ju att släppa loss inflationen och då skulle vi kunna få leva med stigande inflation framöver och ännu högre räntor för att vi då inte lyckas bekämpa inflationen. Så att Det här är den bästa vägen fram, men den är tuff. Men lyckas vi, då kommer vi få tillbaka reallöneökningar för eh, löntagarna framåt 2024-2025. Och det är det, dit vi strävar när vi når då en inflation på 2 procent. Mm. Eh Räntan ligger då på 3,5 procent eh, och prognosen indikerar att den kan bli något högre. Kan man säga att man har rått, nått eh, räntetoppen? Ja, men vi gör ju prognoser över mycket inflation, BNP, eh, arbetslöshet men också då över vår egen styrräntebana. Den är som alla andra prognoser väldigt osäkra. Men det vi säger här är att eh, vi tror att vi höjer någon gång till med 25 punkter, alltså 0,25 procentenheter. Men därefter tror vi att vi kommer att ligga still. Så att, vi beskriver här att vår bästa prognos är att vi är ganska nära då toppen av för den här räntehöjningscykeln. Men det måste betonas hur osäkert det här är. Skulle inflationen överraska uppåt igen så kan vi behöva höja räntan mer. Men som vi tror nu då så kommer räntan att toppa på den här nivån eller något högre.